Har du en snabbgående motorbåt? Slarva inte med dödmansgreppet. Jag fick rädda en granne en gång och det var inte särskilt kul. En kniv eller skärverktyg kan vara bra att ha nära till hands när du åker båt. Vill det se illa så kan det vara bra att kunna kapa ankartampen eller skotlinan på en segelbåt. Sätt på dig en keps eller en hatt. Den skyddar mot sol eller vassa krokar som kan komma flygande.